Hej, jag heter Claes Lindberg och jag vann Årets Kock 2012. Det är ungefär 3 veckor kvar till finalen i Årets Kock och jag tänkte dela med mig lite av mina bästa tips. Det viktigaste för mig är att man har faktiskt riktigt, riktigt roligt när man tävlar och när man lagar mat. Därför att det sitter ju i hjärtat och har man inte roligt när man lagar mat, då kommer det inte bli någon bra mat på slutet. Så det är det viktigaste. Sen ska man göra som man brukar göra. Träffa sina vänner och gå ut och dricka kanske en öl på krogen. Man går och tränar på gymmet, se till att man är i bra fysisk form och efteråt så är det bara att kämpa riktigt hårt som sagt. Det är inte länge kvar nu, så ge järnet.